Hej, jag heter Mulle Mac. Nu ska vi bygga. Skriv ditt namn så kan du gå in i verkstaden sen. Ska vi köra igång då? Allt du behöver ligger ute på skrothögen. Gå ut genom dörren med fönster i. Undras om det finns någon mer molyok som kan passa, tro. Nu ska vi se. Ja, det här ser ju inte så illa ut. Hövaligen, hyggligt bygge. Klart för start. Rulla ut och rulla på. Vad synd. Ingen post. Åh, hej. Åh. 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 Nej, nu måste jag hem och äta. Nej, men vad kul. Figge har varit här och lämnat nya grejer. En motor. Det finns inget skrot. Allt skrot är bara gamla molyoxer och mojänger som kan användas på nya sätt. Nu rullar vi ut den. Vad synd. Ingen post.